Nu är det palsternacksdags. Jag har inte skördat palsternackorna än och de står ju jättebra över vintern. Så nu är det dags att se vad vi har här under. Kolla, wow! Hjortarna var och betade bort blasten under vintern här, men det gör ju inget. De hade lite gott och nu får vi lite gott. Den här pallkragen fyllde vi med sand bara för att testa vad som växte bäst. Och de växer ju, rötter är ju mycket bättre i sand än den här tunga leran som vi har. Så det har gått riktigt hyfsat fastän det var snustart i början av sommaren och sen regnade resten bort. Så jag har inte gödslat jättemycket heller, mest gräsklipp. Så jag är nöjd. Här kommer något. Ska vi se vad vi har här. Vi har ett kärlekspar. Titta, de kramas. Två. Det är nästan så att man inte vill sära på dem här. Det blir soppa. Palsternackssoppa. Med lite potatis i det också så blir det supergott. Jag tror att sorten heter White Gem, men jag är inte helt hundra säker. Första grönsak, palsternacka. Jordärtskocka är också en sån där som lätt kan stå kvar över vintern och skördas på våren och den blir bara bättre av det, men jag har faktiskt inga jordärtskockor än, så att det blir palsternackor för hela slänten. Det bara fortsätter och fortsätter i en pallkrage liksom. Det är inte så mycket jord här kan jag tycka. Och det är bara, ja, för sig, det är en pallkrage djupt med sand, lite mer. Och sen har den andra varit som kant bara för det sjönk ihop. Men jag tycker det är riktigt bra. Riktigt bra skörd. Nu kommer det fler. Kanske skulle varit bättre ifall jag hade tagit dem för några veckor sedan innan de började växa igen. Men jag tror att de fortfarande hjälpte. Nu ska vi se sista raden. Jajamensan. Oj, wow, kolla den här. Det bevisar ju att det är inte tillräckligt djup jord. Den här skulle jag kunna bli massiv ifall den hade gått rakt ner. Men svår att skörda ifall man inte har en lättgrävd jord. Så vi hade faktiskt lite biokol, lite egenproducerad biokol i den här. För att hålla lite fukt. Så att det kan ju hända att det har hjälpt. Det håller ju näringen också, den var laddad. Och smaskig. Oj, det slutar bra. Titta! Den sista uppe i hörnet, den var också fin. Tre. Fyra. Fem. Sex. 44. 45. 46. 47 och ett kärlekspar. På en pallkrage. Det tycker jag är fantastiskt. Det här måste ju vara 5 kilo minst. Otroligt. Vad nöjd jag är. Och jag älskar palsternacka så det är verkligen uppskattat. Kul! Odla palsternacka. Ha det bra! Hej då!